Jaha, välkommen allihopa till det här webbinariet om landbaserad vindkraft. Mitt namn är Johanna Lienfeldt och jag jobbar som lektor i energiomställning vid Uppsala universitets vindenergigrupp. Och jag kommer att fungera som moderator på det här webbinariet. Och det här är första av 3 webbinarier som kommer att sändas nu under hösten 2024 härifrån vindkraftskurs.se. Tema för det här webbinariet är landbaserad vindkraft. Det finns en bred politisk enighet om att vindkraft på kortare sikt kommer att stå för merparten av den nya elproduktionen. Och vi här på vindkraftskurs.se så vill gärna veta hur Energimyndigheten arbetar med att stödja kommunal energiplanering. Och vi undrar också hur det går med utbyggnaden och tillståndsgivningen just nu. I det här webbinariet kommer Anders Schweiz från Energimyndigheten berätta om energiplanering. Och Henrik Westander från Westander Klimat och Energi kommer att ge en samlad bild av samråd, ansökningar, beslut, avslag och investeringsbeslut. Som vanligt så kan ni som deltar vara aktiva i den här diskussionen genom att skicka in frågor till de som medverkar här. Och det gör ni i chatten som ni ser på skärmen nu. Så svara gärna också på våra frågor som vi kommer att ställa till er under det här webbinariet. Och den första frågan som vi brukar ställa, som ni kan svara på nu direkt, det är vilken roll som ni deltar i här på webbinariet. Så alltså vilken roll deltar ni här på webbinariet? Och ni har följande alternativ då att välja på. Statlig myndighet, länsstyrelse, kommun eller region, politiker, företag, vindkraftsindustrin, lärosäte, högskola, universitet, intresseorganisation eller privatperson. Så varsågod och rösta. Medan vi väntar på resultaten tänker jag att jag presenterar våra föreläsare och övriga medverkande här idag. Våra 2 presentatörer är alltså då Anders Schweiz och Henrik Westander. Anders arbetar som analytiker på Energimyndigheten med fokus på att främja elproduktion och att förbättra förutsättningarna för kommuner och regioner och regionala aktörer att arbeta mer aktivt med energiplanering. Anders har en civilingenjörsexamen inom kommunikations- och transportsystem. Och han har läst ett masterprogram med energisystem och varit med och tagit fram ett webbaserat verktyg, en vägledning för kommunal energiplanering. Och i höst så arbetar han med en utredning om generationsväxling av vindkraft. Henrik i sin tur har sammanställt statistik om vindkraft till den nationella strategin för hållbar vindkraftsutbyggnad för Energimyndigheten. Och också till 3 statliga utredningar till Mistra Electrification och till Svensk Vindenergi. Varje halvår så uppdaterar Henrik och hans kollegor statistiken för samråd, tillstånd, kommunal tillstyrkan eller veto som det också kallas för, och olika avslagsanledningar. Och all statistik fördelas på län och kommun. Och vår tredje medverkande, det är Liselott Aldén. Liselott jobbar som universitetsadjunkt i energiteknik här på vindenergigruppen på Uppsala universitet. Och slutligen då så har vi er deltagare. Nu ska vi se om vi får upp statistiken över var ni kommer ifrån. Här har vi den. Och då har vi flest deltagare från kommun och region, 31%. Sen har vi politiker, 25%, och så företag och vindkraftsindustrin, 22%, och statliga myndigheter, länsstyrelser, 5%. Och sen har vi också en del privatpersoner och intresseorganisationer och högskolor, universitet och lärosäten. Så en bra blandning av deltagare, så jag hoppas att ni kommer då också vilja ställa lite olika nyfikna frågor i förhållande till våra presentationer. Och vi ska strax släppa fram dem, men innan dess så ska jag ställa en till fråga till er som relaterar till den första presentationen här, som ni kan svara på medan vi lyssnar på den första presentationen. Så vilket av följande alternativ är minst relevant att redovisa en vindbruksplan? Alltså minst relevant att redovisa en vindbruksplan.
vindförhållanden i olika delar av kommunen, kartläggning av olika modeller av vindkraftverk som skulle lämpa sig i kommunen, en miljökonsekvensbeskrivning eller vilka riksintressen som finns inom kommunen. Och jag vill även påminna om att ni som deltar kan ställa frågor till webbinariets föreläsare. Och det gör ni genom att skriva en fråga i chatten, så tar vi upp det sen. Då så! Då var det dags för vår första presentatör. Så om vi ger över ordet då till Anders Schweiz. Varsågod. Ja, tack så mycket. Jag ska ta och dela min presentation här. Tack. Ja, då tror jag det ser ut som det ska. Ja, jag heter som sagt Anders Schweiz. Jag jobbar med, som nämndes, jag är analytiker på Energimyndigheten, jobbar med att främja ny elproduktion men också en hel del frågor som rör kommunal energiplanering. Och det är det jag tänkte prata om idag tillsammans med lite grann om planering för landbaserad vindkraft från en kommuns perspektiv. Ja. Så. Ja, innehållet då i min presentation. Till att börja med så pratar jag lite grann om allmänt om kommunal energiplanering och sen kommer jag då gå över till att prata lite grann om hur kommunen kan planera för vindkraft, vindbruksplaner och så vidare. Därefter så berättar jag lite om hur olika kommuner i ett län kan samverka för att ta fram planeringsunderlag för vindkraft som underlättar för kommuner. Och på slutet blir det lite kort om vindkraftsprojektörers perspektiv och hur dialogen kan se ut mellan kommun och vindkraftsprojektörer. Ja, vad är då energiplanering och vad är energiplanering ur en kommuns perspektiv? Som vi ser det så handlar mycket om att kommunen ska kunna använda energiplanering som ett verktyg för att möjliggöra energiomställningen och liksom vara en central roll när det gäller att genomföra energiomställningen. Och det handlar ju om att sätta upp mål för framtiden kring energi och miljö och klimat och att hitta en väg fram för att uppnå de där målen. Att göra kloka vägval och ta sitt ansvar för att genomföra energiomställningen helt enkelt. Vad finns det för anledning att hålla på med energiplanering för en kommun då? Ja, grunden är ju egentligen att man behöver möta samhällsbehov. Man behöver kunna ha en energiförsörjning för den industri som finns i kommunen och för att kunna bygga nya bostadsområden, för transporter och allt som rör samhällsplanering egentligen. Och för att vara en attraktiv kommun för att locka till sig nya industrietableringar och också behålla befintlig industri och befintliga verksamheter så krävs det ju då att man kan tillgodose den med tillräckligt mycket el och effekt och annan typ av energi också. Så då har ju kommunen en roll där att liksom planera och främja för att möjliggöra den här energiförsörjningen i kommunen. En annan anledning att energiplanera är ju förstås då med tanke på klimat och miljö, att fasa ut fossila bränslen med tanke på den akuta situationen kring global uppvärmning och även andra miljöfrågor som vi har att hantera. En tredje sak då kring varför man ska energiplanera, det handlar ju om att möjliggöra en bra energiberedskap i kommunen och en trygg energiförsörjning för de aktörer som verkar i kommunen och för kommuninvånarna också. Det finns en lag om kommunal energiplanering från 1977 som innebär att
varje kommun måste ha en aktuell energiplan. Och man kan väl säga att det är på tiden då att vi har tagit fram en ny vägledning för kommunal energiplanering som finns på vår hemsida energimyndigheten.se sedan i juni. Och det är en levande vägledning som ska uppdateras allt eftersom nya goda exempel och den ska uppdateras utifrån den teknikutveckling och samhällsutveckling som sker. Så den hoppas vi kommer till funka som ett bra stöd för kommuner som vill bli mer aktiva, både med sin kontinuerliga långsiktiga energiplanering men också att ta fram själva energiplanen som kan ses som ett projekt inom den mer långsiktiga energiplaneringen. Utöver det här så håller vi på att finansiera också olika typer av energiplaneringsprojekt just nu som kommuner och länsstyrelser och regioner jobbar med. Vi har haft en inbjudan i våras att söka finansiering för olika typer av energiplaneringsprojekt. Ja, och det här med att främja ny elproduktion och att jobba med energiplanering på kommunal nivå, det baseras ju, ja, det har ju delvis att göra med att för att kunna göra den här energiomställningen så behöver vi ersätta fossila bränslen med i många fall så handlar det om att el blir det som ersätter de här fossila bränslena och framförallt i industrisektorn men också ganska mycket i transportsektorn framförallt. Och närmast till hands när det gäller att tillföra ny elproduktion det är ju egentligen landbaserad vindkraft som är det som går att bygga ut relativt snabbt på kort sikt. Sen finns det ju, man kan också göra vissa effekthöjningar i viss mån i befintlig kärnkraft och vattenkraft och så. Men det är väl de som är liksom möjliga att öka elproduktionen ifrån på kort sikt. Om vi kommer in på kommunal planering för vindkraft då, så kommunen kan liksom styra och peka ut lämpliga områden i en vindbruksplan. De kan också presentera sånt i en energiplan i sin kommunala energiplan. Men om man pekar ut sådana här områden så behöver man också synkronisera det med översiktsplanen i och med att ÖP:n tar upp mark- och vattenanvändning. Vindbruksplanen brukar liksom fungera som ett tematiskt tillägg till översiktsplanen kan man säga. Det kan också vara att peka ut olämpliga platser i planen så att man vet att det här funkar verkligen inte att bygga vindkraft på. Då. Viktiga parametrar att tänka på i vindbruksplanen är ju dels att man kan presentera hur vindförhållanden ser ut och hur möjligheten är att ansluta till befintligt elnät och möjligheten till samexistens med andra markanvändningsintressen och verksamheter. Och så finns det då riksintressen och olika natur- och kulturvärden att ta hänsyn till. Och även fundera kring de störningar och risker som kan innebära med vindkraftverken. Vidare så bör man ange riktlinjer för bygglovs- och tillståndsprocesser och vindbruksplanen ska också innehålla en miljökonsekvensbeskrivning. Och vindbruksplanen den tas fram liksom med samma planeringsprocess som en översiktsplan egentligen, enligt plan- och bygglagen. Men en sån här vindbruksplan tas ju bara fram om det finns en politisk vilja att göra det egentligen. Och den här politiska viljan den hänger ihop mycket det här med att ha en aktiv kommunal energiplanering i allmänhet och att se vilka behov som finns då framöver, att kunna locka till sig industrier och att kunna elektrifiera transportsektorn så behöver man ju jobba med utbyggd elproduktion också, att det finns kanske även planera kring eldistribution. Så att det är viktigt att få politisk förståelse för att arbeta med frågan för att vara en framåtblickande kommun som aktivt arbetar med energiomställning. Några saker till då tänker jag på för kommunen när det gäller just det här med
vindbruksplan och planering kring vindkraft. Det är att skapa förståelse för hur projektörerna tänker. Man kanske kan ha en dialog med de projektörer som är verksamma i närområdet, som har byggt vindkraft någonstans i närheten, och prata med dem om vad skulle egentligen krävas för att kunna få till vindkraft överhuvudtaget i vår kommun. Och just det här med att kommunen behöver förhålla sig till att vindkraft är en viktig del av elsystemet och starkt bidragande då till att kunna bygga ut elproduktionen på kort sikt. Och just utifrån de många scenarier som finns på att vi kommer att få en ökad efterfrågan på el, och man behöver kunna fylla samhällets behov. Och så ska man försöka undvika som kommun då att vara för försiktig eller begränsade när man pekar ut olika tänkbara områden för vindkraft i kommunen, så att man inte begränsar sig för mycket från början. Liksom. Det finns också frågor att hantera kring rättvisa och delaktighet och förtroende då under utvecklingsprocessen. Och kommunen behöver arbeta med acceptans och engagemang för att kunna möjliggöra ny produktion från vindkraft inom kommunen. Det behövs en dialog med de stora markägarna i kommunen också, om det kan bli aktuellt att man kanske pekar ut det som är annan mark än kommunal mark helt enkelt. Och så försöka arbeta med vindkraften eller vindbruksplanen då också som att tänka mer att det är som en process som avser mark- och vattenanvändning snarare att tänka på det som en tillståndsprocess. Nu kommer jag in lite grann på det här med regionala planeringsunderlag för vindkraft, och det är ju sånt som kan underlätta för kommunen om det redan finns regionala underlag. Och det är ju ett sånt arbete som har gjorts i vissa län där kommunerna står i fokus för de här samverkansprocesserna. Och det skulle kunna börja med att man gör en nulägesanalys för länet. Man pekar på hur ser energiförsörjningen ut i kommunen och hur stor andel är elproduktion från vindkraft och hur har den vindkraften byggts från början. Och man kan också i vissa fall göra en så kallad landskapskaraktärsanalys som jag kommer att nämna lite mer om ett par sidor här. Men det man får fram då från den här, när man arbetar med de här regionala planeringsunderlag, det är ju till stor del ett kartmaterial, och det är en samlad bedömning av var det finns bäst förutsättningar för samexistens med andra intressen, som ofta kan vara statliga intressen. Och samexistens, det är liksom inte samma sak som avsaknad av målkonflikter eller svåra avvägningar, för det är ju alltid en avvägning hur marken ska användas. Och även om man pekat ut vissa områden i de här regionala underlagen, så betyder det inte att andra ytor nödvändigtvis är olämpliga. Men det är inte heller garanterat att det går att få tillstånd till vindkraft i de utpekade områdena. Det som jag nämnde om landskapskaraktärsanalys, det är ett verktyg för dialog egentligen, som kan främja dialog mellan till exempel politiker och tjänstepersoner när den tas fram. Och det är liksom en beskrivning av olika landskapstyper i regionen som möjliggör då att man kan få till en mer hållbar utbyggnad av vindkraft när man har bättre kunskap om vilket karaktär de olika landskapen har i länet. Här är en exempelbild från ett planeringsunderlag en landskapskaraktärsanalys som togs fram för Värmland, där vi just i det här här presenteras bara riksintressen i det här skiktet. Ja, slutligen väldigt kort om projektörets perspektiv. De gör lite mer projektspecifika landskapsanalyser och det som bara berör just det vindkraftsprojektets landskapspåverkan. Men de här vindkraftsprojektörerna, de vill ju anpassa sin analyser utifrån hur man har tänkt i den kommunala samhällsplaneringen och i översiktsplanen och så. Och det är värdefullt för projektörerna om kommunens landskapsanalyser, om det anges vilka önskemål det finns om överväganden som är särskilt viktiga just för det specifika
för specifika vindkraftsprojekt som görs i olika områden i kommunen. Där var jag färdig. Tack så mycket. Tack så mycket, Anders. Det var jättespännande. Vi har också fått in här lite frågor, men jag tror att vi väntar med dem tills vi har båda talarna, så börjar jag bara se om Liselott kanske har någon kommentar här. Ja, alltså det är ju jättespännande och jätteroligt tycker jag. Och att, jag vet ju att det finns ju väldigt många gamla vindbruksplaner och att man hade en omgång när man fick stöd 2010 ungefär. Och att det behövs uppdateras. Många är ju på gång med det här, men jättebra att man kan få stöd och ja, finns det mer saker som ni kan hjälpa till med, desto bättre. Absolut, absolut. Jag tänker att vi båda har lite mer frågor kring det där ännu. Och det ska vi komma tillbaka till. Men först ska jag bara checka in på vår fråga och sen tror jag att vi ska gå över till nästa talare så att vi håller tidsramarna här. Så nu ska vi se vad vi hade för kommentarer från folket, tänkte jag säga. Vilka av följande är minst relevanta att redovisa en vindbruksplan? Och här så har majoriteten svarat kartläggning av olika modeller av vindkraftverk som är lämpliga för kommunen. Och det var väl det som kommer upp då om man lyssnar på de olika kriterierna som Anders tog upp här, som kan vara viktiga eller mindre viktiga att kartlägga. Men sen kanske vi också har andra åsikter om det här. Tack för det. Vi har en till fråga här som relaterar till vår nästa talare. Och det är: hur stor andel av befolkningen anser, enligt en SIFO-undersökning, att deras egen kommun bör bidra till den fortsatta vindkraftsutbyggnaden i Sverige? 30%, 40%, 50%, 60% eller 70%? Och vi kommer tillbaka till det här efter nästa presentation. Och med det så ger jag över till vår nästa presentatör, Henrik Westander. Varsågod. Henrik Westander heter jag och har hjälp av Vanja Kaufman som laddar fram bilderna, som är kollega på Westander Klimat och Energi. Ja, vi börjar från, och det är bara statistik. Så jag kommer redovisa statistik, och vi har jobbat med statistik sedan 2019 åt både Energimyndigheten, statliga utredningar och Svensk Vindenergi, och uppdatera fortlöpande all statistik som finns om både havs- och landbaserad vindkraft. Och innan jag tar nästa bild bara, så nämner de att det kommer ske en kraftig utbyggnad av vindkraften de kommande åren baserat på nuvarande tillstånd. Och så kommer det vara investeringsbeslut och så kommer det byggas rätt mycket de kommande åren. Och därefter så blir det färre och färre tillståndsgivna verk. Så att om utbyggnaden ska fortsätta så kräver det att kanske 200-300 verk får tillstånd varje år och kan leda till investeringsbeslut att byggas. Och det är de 200-300 verken som man bör ha i bakhuvudet när man tittar på de kommande siffrorna om hur det står till. Så vi bläddrar framåt. Så först samråd, ansökningar och slutliga beslut landbaserad vindkraft som anger aktivitetsnivån. Och detta är de landbaserade samråden och antalet vindkraftverk i samråden 2014 till första halvåret 2024. Och där ser man att 2014, 15, speciellt 2014, väldigt många nya samråd, avgränsningssamråd. 44 nya samråd med nästan 300 verk. Och så går det ner 2015 och bottnar 2016. Och sen är det en successiv uppgång. 2017, 18, 19, 20, 21, då är det 44 samråd med nästan 800 verk. Och så går det ner lite 2022 och så rekordmånga 2023. 51 nya samråd om 1300 verk. Och så första halvåret i år är på ungefär samma nivå på årsbasis med 26 nya samråd första halvåret om 423 verk. Så att mycket aktivitet. Många vindkraftprojektörer vill gärna bygga vindkraft runt om i hela Sverige och inleda samråd.
inför i de här projekten. Men nästa steg, det är ju inlämnade landbaserade ansökningar och hur många verk man ansökt om från 2014 till första halvåret 2024. Och samma sak 2014, väldigt många inlämnade ansökningar, 55 ansökningar, nästan 1700 verk. Och så går det ner kraftigt 2015 och så har det hållit sig på en relativt jämn nivå. Rätt många 2023, 22 samråd, rekord sedan 22 ansökningar, rekord jämfört sedan 2016 och på ungefär eller till och med lite mer första halvåret 2024 med 12 nya ansökningar. Så att också vad det gäller ansökningar är det relativt många nya ansökningar då. Och nästa bild är de slutligt avgjorda. Hur många har fått tillstånd respektive inte fått tillstånd. Och där kan man säga att det är relativt jämnt genom åren fram till första halvåret 2024. Det kommer komma en bild till om detta. Men första halvåret 2024 så är det 10 avgjorda landbaserade ansökningar och ingen fick slutligt tillstånd. 6 ansökningar fick inte tillstånd relaterat till kommunala vetot. 2 ansökningar relaterat till Försvarsmakten och 2 ansökningar återkallades på grund av örnar i Orsa inför folkomröstningen där. Och det som också hänt är att det var bara en ansökan som avslogs och 9 återkallades före beslutet om avslag fattades på grund av oftast då kommunala vetot eller Försvarsmaktens negativa yttranden. Längst ner i höger hörnet att vid halvårsskiftet så fanns det 43 ansökningar med 781 verk i tillståndsprövning som ännu inte avgjorts. Så det är fortfarande en rejäl stock med ansökta verk som ligger i tillståndsprocess. Här kan man se den här bilden på ett annat sätt i nästa bild. Och det är 2015 till 2018 så är det en rätt hög andel av de avgjorda verken som har fått tillstånd. 63, 57, 52, 58% av de avgjorda verken som har fått tillstånd beviljats. Och så sjunker det successivt. 2019, 20, 21, 22 så minskar andelen verk som är tillståndsgivna. 23 vänder uppåt till 40%. Och då tänkte vi att det kanske är ett trendbrott. Men första halvåret 2024 är det alltså hittills 0%, inget tillståndsgivet verk. Och nästa bild handlar om avslagsanledningen. Varför avslås vindkraftsansökningar 2014-2023? Och detta är 3000 verk som har avslagits under den här perioden. Och det vanligaste skälet, först att de avvisas 4%, att de bara är för dålig ansökan så att man har bara avvisat ansökan, inte ens avslagit den utan avvisat den. Boxmodellen är inte aktuell längre, men ej kommunal tillstyrkan har stått för nästan hälften av alla avslagsanledningarna eller avslagna verken är relaterat till brist på kommunal tillstyrkan. Och så lite med, inte många landskapsskydd, friluftsliv, inte mycket med närboendestörningar, inte mycket med Försvarsmakten heller, för de stoppar projekten i tidigare skede normalt och kommer tillbaka till det. En del med rennäring och en hel del med art- och naturvård som avslagsanledningar. Och jag tänkte berätta lite mer om 2 av de viktigaste avslagsanledningarna. Först med kommunal eller brist på kommunal tillstyrkan. Och sen, detta är det kommunala vetot 2020 och framåt. Jag ska presentera, jag fick en bild med avslagsanledningar. Det är korrekt att det inte är en avslagsanledning utan en anledning till att de inte beviljades. Så det är en anledning till att ansökan inte beviljades. För om det är avvisad,
så är det ju inte ett direkt avslag utan man avvisar för dålig ansökan. Ett litet klargörande bara. Men nästa bild om kommunala vetot. Så 2020 till första halvåret 2024. Om man delar upp det i 2 perioder så är det att 67 av 101 aktuella projekt under perioden 2020 till 2023 stoppades relaterat till vetot. Och det var 13 före samråd, 21 efter inlett samråd och 33 efter inlämnad ansökan. Så rätt många stoppades i tidigt skede och inte så stor andel efter inlämnad ansökan. Men det som hände under första halvåret i år, då stoppas 12 av 16 aktuella projekt av vetot. 75% stoppas på grund av vetot av de aktuella projekten. Och det är bara 1 före samråd, 3 efter inlett samråd och hela 8 efter man lämnat in ansökan. Så att relativt sett så är det en större andel av de stoppade projekten som stoppas efter man lämnat in ansökan. Och vi kan titta en gång till på första halvåret 2024. Så från början så är det alltså 16 kommunala beslut. Eller 16 beslut om 16 olika projekt. Och 12 får inte kommunal tillstyrkan och faller. Och kvar blir 4 som får kommunal tillstyrkan. Men av de 4 så säger Försvarsmakten nej till 3. Och det är 1 kvar som går vidare till miljöprövningen. Så av 16 projekt som kommunen tog ställning till så är det bara 1 enda som har gått vidare till miljöprövning. Vi kartlägger ju ansökningar och samråd, men vi kartlägger också processen före samråd. Och det är väldigt många projekt som befinner sig i den fasen att det ännu inte inlett samråd. 177 projekt om 2800 verk är i fasen före samråd. Och detta är ju projekt, totalt 268 projekt om 4200 verk som väntar på, eller där det kan förväntas att kommunen får fatta sitt beslut om veto eller tillstyrkan. Det är det här projektet där kommunerna ännu inte fattat beslut och merparten av de absoluta merparten är där Försvarsmakten inte är negativ. För där Försvarsmakten är negativ har vi sorterat bort dem. Så att 4200 verk kan gå till kommunerna för omröstning om tillstyrkan eller veto i 268 olika projekt. Försvarsmakten, det har hänt jättemycket liksom, försvarsintresset har stärkts i Sverige och det har avspeglas också i deras yttranden över vindkraft. 2017, vi begär ut alla yttranden från Försvarsmakten för att se om de sagt ja, nej eller delvis ja. Och 2017-18 så var det bara 9% av alla yttrandena, det är inte per verk utan det är per yttrande, som Försvarsmakten var helt negativ till. Och så steg andelen till 30% och sen till 34% och till 39% under de 3 första kvartalen 2023. Och så tyckte vi att det var så oerhört många negativa yttranden för Försvarsmakten under hösten 2023. Så vi gjorde en separat granskning på Q3 2023, tredje kvartalet. Och där var det 52% av yttrandena för Försvarsmakten var negativa. Sen så det har påbörjats ett planeringsarbete med några län, länsstyrelser och Försvarsmakten som gör att Försvarsmakten blir mer aktiva i inledningsskedet i planeringen av var det kan etableras vindkraft. Och förhoppningsvis så kan det arbetet leda till att det blir färre avslag i ett sent skede från Försvarsmakten. Vi gjorde en länsvis fördelning också och då ser den ut så här. Här kan man titta på sitt eget län vad det gäller antal avgjorda ansökningar 2014-2023, antal avgjorda verk, beviljade verk, antal verk som ej får tillstånd och andel beviljade verk.
så kan man kika på hur det ser ut län för län. Man kan göra motsvarande per kommun. Och så här ser det ut antal verk som har beviljats tillstånd i respektive län under samma. Ja, och detta är den som vill läsa mer. Presentationen kommer att ligga på hemsidan sen, och här är länkar till statistik av lite olika typer. Det var den, och ytterligare info, min e-post finns där, och så tackar jag så länge för mig. Och tack till Vanja. Stort tack Henrik. Som forskare är det alltid tacksamt när någon tar på sig uppgiften att samla ihop statistiken kontinuerligt. Liselott, har du några kommentarer här? Ja, det här var ju jättespännande att se. Det var ju mycket trender, många siffror att hålla reda på, men glädjande att det finns tillstånd just nu att bygga, men också kanske lite oroande att det inte blir så många ansökningar som går framåt just nu, utan att det verkar vara ganska många avslag. Men också då att det fanns över 200 projekt. Så det finns ju ett stort intresse. Så både glädjande och lite oroande kan man väl säga. Ja. Vi ska strax ta lite bredare diskussion och frågor, men jag tror att jag ska gå tillbaka till den här frågan vi ställt till vår publik här. Så hur stor andel av befolkningen anser enligt den här SIFO-undersökningen att deras egna kommun bör bidra till den fortsatta vindkraftsutbyggnaden i Sverige? Och majoriteten röstar på 30% här. Och då kan jag meddela att den här SIFO-undersökningen så sa 60%. Vilket var det andra alternativet med flest röster här. Så det var kanske några som hade läst här. Sen är ju frågan var geografiskt de här 60% lokaliserar sig. Men det är en annan fråga. Ja, då ska vi se. Vi har fått in en hel massa frågor här. Jag ska strax gå och ta upp några av dessa. Men jag tänkte säga det också för er som funderar. Om vi inte hinner med frågorna så kommer vi kommer be våra presentatörer att svara på dem senare. Och så får vi sätta ut det på hemsidan med filmen. På vindkraftskurs.se. Och där kommer också presentationerna att läggas upp. Alltså pdf-er av presentationerna. Plus det inspelade webbinariet. Ja, exakt. Så om jag kan be också Anders att sätta på sin kamera nu så vi alla kan vara med här i bild, så tänkte jag att vi börjar med en mer generell fråga som kanske förhoppningsvis länkar ihop era presentationer lite. Så kan Energimyndighetens arbete här med att stödja kommunal energiplanering hjälpa till att underlätta eller förkorta tiden för tillståndsgivning för landbaserad vindkraft baserat på vad vi vet om vad som får tillstånd eller inte? Är det någon som vill ta pucken där? Anders, vad tror du? Vår vägledning är ju ganska bred och inte så djupdykande. Vi skriver ju lite grann om hur specifikt om landbaserad vindkraft och lite grann om planeringen så, men vi fördjupar oss inte jättemycket i liksom hur man kan liksom förkorta tillståndsprocesser och så. Det skulle liksom bli en för omfattande vägledning i och med att den tar upp allt från energieffektivisering till ta vara på restenergiflöden och sånt där. Så att just den vägledningen kanske inte bidrar så mycket just för tillståndsprocesser kring vindkraft, så att snabba upp dem. Henrik, vad säger du? Jag kan nämna en sak. En av länkarna i slutet på min presentation är en sammanställning av handläggningstider för landbaserad vindkraft. Så där finns det i detalj från varje miljöprövningsdelegation hur lång tid det i genomsnitt har tagit, hur det utvecklats över åren, och också markmiljödomstolarna, hur de har utvecklats handläggningstiderna. Jag blev lite förvånad när vi gjorde den sammanställningen på handläggningstiderna, för det var inte lika långa. Det finns skräckexempel på långa handläggningstider.
vandrar fram och tillbaka i tillståndssystemet. Men generellt var de inte lika långa som jag hade trott de skulle vara. Men all statistik finns på en av länkarna längst bak i presentationen. Just det. Tack så mycket. Och den kommer som sagt bli tillgänglig för alla att ta och klicka på senare. Vi har som sagt lite frågor från de som har lyssnat in här, så jag tänker inte ta det redan i taget här, så får vi se var vi hamnar. Kan man utläsa en ökad acceptans för nya etableringar av landbaserad vindkraft? Ska jag börja? Eller? Ja, absolut. Varsågod. Eh, alltså det som har hänt med vindkraften, det är ju att näringslivet och industrin är väldigt, väldigt tydligt börjat efterfråga mer el som kan produceras snabbt. Och då riktas blickarna mot vindkraften. Och det har lett till att den opinionsbildningen från industrin och näringslivet har varit rätt kraftig och bidragit till en ökad acceptans generellt. Så generellt sett finns det en ökad och en stor acceptans, som institutets mätningar, andra opinionsmätningar visar att det generellt sett finns en väldigt stor acceptans för att vindkraften måste byggas ut snabbt. Och sen så är det förstås skillnad också på hur man ställer sig till ens närområde. Om den har ökat eller inte ökat. Det är det regeringen har fokus på när man presenterar sina förslag om incitament till kommunerna, till närboende med närboendeersättning, till bygden med statligt reglerade bygdemedel och rätt till inlösen, som regeringen kommer att gå vidare med också. Så att det har kommit ett paket från regeringen nu i samband med budgetpropositionen som syftar till att öka acceptansen, öka andelen tillstyrkanden och sannolikt så leder det till att det kan möjligen att vända trenden vad det gäller vetorna. Tack. Och då fortsätter vi lite på de här vad som får och inte får avslag, tror jag här. Så Försvarsmakten lär inte vara lika negativ till vindkraft i grannländerna. Varför så negativt i Sverige? Ska jag ta den eller du, Anders? Ja, förlåt. Varsågod. Absolut. Ja, jag kan säga någonting, men du kanske vill börja, Henrik. Ja, en tanke är att Försvarsmakten i Sverige har ju flera år drivit att man vill ha en tydligare statlig planering. Att de vill komma in tidigt och säga var det kan byggas och inte byggas vindkraft. Och nu har man delvis fått det i 2 län, Värmland och Dalarna. Har Försvarsmakten varit med och utformat planeringsunderlaget med kartområden på vad det kan vara möjligt ur försvarssynpunkt också att bygga vindkraft. Och det har rätt tydlig bild är att man ofta säger nej för säkerhets skull. Man vet inte om det får betydande påverkan eller inte, och man vill vara med i tidigare skede. Så att om det arbete som Försvarsmakten har gjort i de 2 hittillsvarande länen fortsätter i alla län, då kommer Försvarsmakten på förhand att kunna ge klartecken till ett stort antal områden där det kan byggas vindkraft. Just det. Anders, vad hade du som du tänkte tillägga? Ja, men just när det gäller Värmland-Dalarna så har jag ett medskick från min kollega som har varit inblandad i det där, och han tycker väl att det är lite blandat med Försvarsmakten där. Det som är kanske det som är lite negativt är att han upplever att i grunden så har inte Försvarsmakten förändrat eller utvecklat sin ståndpunkt avseende samexistens mellan vindkraft och andra intressen, vilket har gjort att det här underlaget som man fått fram, det regionala planeringsunderlaget, i sig är begränsande och inte riktigt möjliggörande, att det blir ganska få områden i slutändan. Men det positiva är väl ändå att de här områdena, de här ytorna som har fallit ut ur den här analysen ändå har liksom en högre grad av förutsägbarhet, att det finns relativt goda chanser då att kunna etablera vindkrafter. Just det. Tack så mycket. Liselott, skulle du vilja komma in? Jo, men jag kan ju säga, det är ju klart att försvaret, de kan ju inte säga allt och så, men det är klart att man också tittar på andra länder och tänker att klara försvaret i andra länder kanske de kan göra det här. Så att vi hoppas ju på en dialog där, att man ska kunna. Men jag tänkte också fråga Anders här om du ser den här
planeringen, för som jag förstår så tittar man också på vad man behöver i en region. Och det finns ju flera ställen i Sverige som man kan se att det flaggas för effektbrist eller att det inte finns tillräcklig elproduktion tillgänglig för näringsliv och för boenden och olika saker. Kan det hjälpa till med det? Energiplanering. Ja, ja, men absolut. Men jag tycker Västra Götaland är ju ett län där man kommer ganska långt, men där man också har väldigt stora utmaningar. Det är väldigt industritungt län och det finns mycket industri som skulle kunna elektrifieras på sikt. Och det finns också planer på nya batterifabriker och annan typ av elintensiv verksamhet. Och det här har man har ju fått politiskt lyckats få god förståelse för de här utmaningarna och alltså behovet att planera också för ny elproduktion och eldistribution. Och de här kommunalförbunden jobbar ju ganska aktivt med de här frågorna. Så att ja, när man ser att man uppnår en ganska kritisk situation, att det är viktigt för näringslivets överlevnad och så blir det mer, så kanske det är lättare för politikerna också att engagera sig i frågan om utbyggd elproduktion och eldistribution. Tack så mycket. Vi fortsätter på tema planering här. Det kommer en fråga som var så här. Finns det någon uppskattning kring i vilken omfattning kommuner använder sig av landskapskaraktärsanalyser i framtagande av vindbruksplaner? Och jag skulle vilja ge en följdfråga till det. Finns det metodstöd för det i ert vägledningsverktyg? Anders? Nej, vi har inget metodstöd för det, tyvärr. Men det kanske finns på annat håll som jag inte känner till. Jag har tyvärr inga siffror heller på hur många kommuner som arbetar fram landskapskaraktärsanalyser i sin vindbruksplan. Det är en fråga som möjligen en kvinna som heter Karin Hammarlund som har jobbat med ett sådant vindlovsprojekt. Vindlov är vi har haft en finansiering tillsammans med Naturvårdsverket av olika projekt som berör vindkraft på något sätt. Karin Hammarlund har jobbat med, tror hon sitter på Lunds kommun, skulle kunna ha ganska bra koll på hur det ser ut med hur mycket landskapskaraktärsanalyser används i vindbruksplaner. Ja, tackar. En till fråga om planering och sen ska vi gå tillbaka till statistiken, tänker jag. Hur ser ni på att använda respektavstånd i en vindbruksplan? Är det en lämplig metod? Om Anders vill börja, om Henrik har någon tillägg får du gärna komma in med det också. Anders, varsågod. Jag har ingen bra svar på den frågan egentligen. Jag är inte så jättespecialiserad på just vindbruksplaner och respektavstånd, utan jag är mer allmän inom energiplanering. Men mitt medskick är väl liksom att i alla fall när det gäller buller då, så ska man helst försöka utgå från Naturvårdsverkets riktvärden snarare än att kommunen ska sätta upp egna gränser för buller, utan försöka utgå från Naturvårdsverket. Ja. Tack så mycket. Nu ser jag här på min skärm att jag tror att vi har tappat bort Henrik, att han har tappat sin uppkoppling till systemet. Vi får hoppas att han återkommer. Jag kan kolla om han kommer tillbaka här. Ja, men här verkar han komma nu tillbaka. Så, Henrik, du är med, hör oss igen. Vi hör inte dig däremot. Om jag hör er nu, det händer något med internet, men jag hör inte om det var någon fråga. Nej, nu kommer frågan, så tack så mycket. Bra. Kan antalet avslag kopplas till att det ansökt för en större verk? Säkert stor betydelse. Och det kan man till exempel se vad det gäller ändringsansökningar. När man har fått en kommunal tillstyrkan i tidigare skede men inte använt och fått tillstånd
men inte använt och investeringsbeslutat. Och så går det ett antal år och så ser man att verken är inte ekonomiska längre, utan alltså den höjden och den kraften. Och så ansöker man på nytt ett ändringstillstånd med högre verk. Så är det en mycket hög andel som får avslag av kommunen, veto, trots att man tidigare fick tillstyrkan. Så att höjden har säkert stor betydelse för acceptansen och tillstyrkandet. Tack. Jag har en följdfråga här, sen ska jag släppa in Liselott. Jag är ju intresserad av statistiken som sagt, och ni följer ju antal verk, avslag och beslut och så vidare. Hur kommer det sig att ni använder antal verk och inte effekt? För man vill ju egentligen kanske ha färre verk, men i större skala så att det inte breder ut sig så mycket. Hur ser du på det? Vi inkluderar effekt också på vi inkluderar effekt på de tillståndsgivna, men det är inte det man får tillstånd till, utan man får tillstånd till antal verk med en viss höjd i ett visst område. Så att det är mycket lättare att utgå från antalet verk i statistikhänseendet. Men när vi räknar om den till produktion så är det ju andra faktorer som bestämmer hur mycket produktion som kommer ut av antalet verk. Tack så mycket. Liselott? Ja, jag tänkte följa på här då med tillstånd. Och Henrik här, vi har ju sett olika trender. Det finns en hel del ansökningar i pipelinen. Det finns projekt som kan byggas och så, men att just nu så verkar det i alla fall det här första halvåret inte ha godkänts faktiskt något då, projekt. Vad ser du skulle kunna ändra trenden? Jag tror den kommer att ändras med regeringens stora fokus på att öka acceptansen, öka andelen tillstyrkan och ge incitament till kommunerna. Summa motsvarande fastighetsskatten till kommunerna, närboendeersättning, lagstadgad bygdemedel, rätt till inlösen till marknadsmässig värde av fastigheter. Alltså den satsningen som regeringen gör när man går vidare med incitamentutredningens förslag kommer, tror jag, att påverka. Och man kan också se hur kommunerna har mottagit förslaget från regeringen. Vi gjorde en sammanställning på 32 kommunalråd och vad de har sagt efter när de tagit del av regeringens förslag. Och det är klart positiva toner i kommunerna. De har mottagits positivt, men alla väntar på hur det ska utformas rent konkret och hur man ska få det att bli långsiktigt och permanent, stödet. Om någon vill ha listan på de 32 kommunalråden så skicka ett mejl till mig, så kan vi bara skicka det vidare vad man har sagt ute i kommunerna om regeringens förslag till incitament. Vi kommer att ta upp den här frågan lite mer i vårt tredje webbinarie som vi kommer att ha i december. Så då kan vi gå in lite djupare. I förhållande till det vi pratar om här då, kommunal energiplanering, så tänker jag att det är också intressant att diskutera incitament här. För det var ju en viktig orsak till att det blev vindbruksplaner från början i Sverige, var ju att det fanns en hel del stöd att söka för det arbetet. Och då är ju det intressant om det är på agendan idag. Jag vet inte om vi har någon insider information här av dem som Anders eller Henrik. Vi gör inget stöd på gång som är specifikt för vindbruksplaner. Men vi har ju, som sagt, vi håller på att starta upp ett antal energiplaneringsprojekt i olika delar av landet. Och vissa av dem så kommer det tas fram olika analyser och underlag som kan underlätta för kommuners energiplanering och planering för vindkraft. Och vi kommer förmodligen ha en till inbjudan nu i vinter att lämna projektförslag för att finansiera ytterligare projekt. Men det är liksom inte riktigt specifikt för att ta fram vindbruksplaner egentligen. Just det. Men det kan vara annat som möjliggör elektrifiering. Liksom. Precis, och då är ju kanske också en följdfråga. Energiplaner har ju historiskt varit mer ett strategiskt textdokument och vindbruksplaner ett planeringsfysiskt dokument. Och nu jobbar man ju ofta med vind tillsammans med sol, tillsammans med vätgas kanske eller annan lagring. Hur tänker ni kring det när det gäller planering och hjälp i planeringen?
Ja, men det stämmer ju. Mycket av det som vi tycker ska lyftas i energiplanen och energiplaneringen är ju kopplat till fysisk planering, så man behöver ju liksom integrera den fysiska planeringen med energiplaneringen och att ha samverkan mellan planhandläggare bland annat och energistrateger och andra kompetenser inom kommunen. Också samverka med kommunala bolag och energimarknadens aktörer så att man har en bra dialog. Så det kräver ju mycket dialog och samverkan att få till en bra energiplanering. Liselott, har du någon avslutande fråga eller kommentar här innan vi börjar avrunda? Ja, alltså, jag är jättetackad här att få höra här att det finns initiativ och att man jobbar med energiplanering, att det finns en massa statistik om hur det faktiskt ligger till med tillstånden och att regeringen faktiskt jobbar på förslag som kan klubbas och kan bli positiva. Så jag ser med framförsikt på att se vad som faktiskt händer. Absolut. Så skulle jag vilja ge lite slutkommentarer till våra presentatörer här också kring det vi har pratat om idag och kanske någonting om framtiden då. Är det någon som räcker upp handen och vill börja eller ska jag fördela ordet? Kanske vi börjar med Anders då. Du menar ett allmänt medskick apropå webbinariet? Nej, men vår förhoppning är ju att kommuner ska många behöver liksom förstå behovet av att för sin egen skull jobba aktivt med energiplaneringen och för att kunna vara en attraktiv kommun, locka arbetsplatser och möjliggöra elektrifiering. Och där är ju vindkraften en viktig del. Så att men vi vill slå ett slag för vår nya vägledning om kommunal energiplanering, och det går ju också att skicka inspel till oss om man tycker att det är något som saknas i vår vägledning så att vi kan göra den ännu bättre. Så. Absolut, det tackar vi för. Henrik, varsågod. Ja, men då kopplar jag tillbaka till näst sista frågan med stöd till kommuner som vill utveckla sin vindkraftsplanering. Alltså vindbruksplan eller vindkraftsplan. Den tror jag är oerhört viktig. Det var en sån 2008-2009 som ledde fram till ett stort antal kommuner, 200 kommuner och länsstyrelser som planerade. Och det är så det ska gå till. Det är kommunerna och länsstyrelser som ska bestämma, här vill vi ha, här vill vi inte ha. Och så ska projektörerna få anpassa sig till det. Men det förutsätter att man, och det statliga utredningen och vetoutredningen föreslog det, incitamentutredningen föreslog det, och det kostar inte mycket pengar för staten att ge kommunerna det stödet, att uppmuntra till att lokalisera lämpliga och olämpliga områden. Jag tror det skulle få en oerhört stor betydelse, och förhoppningsvis kan det kanske komma att inkluderas i regeringens vindkraftspaket som ska komma då i våren 2025 tillsammans med incitamentförslagen, att man där också lägger in nya uppdaterade vindkraftsplaner. Tack så mycket för det. Och stort tack för er medverkan generellt, Henrik Westander från Westander Klimat och Energi, Anders Schweitz från Energimyndigheten, Liselott Aldén från Uppsala universitet, Vindenergigruppen, och förstås till alla er som har varit här och lyssnat på det här webbinariet. Igen, om ni har ställt frågor som ni inte har fått något svar på, så kommer vi att be föreläsarna att besvara dem, och så lägger vi ut svaren på vindkraftskurs.se. Och där kommer ni också att hitta det här webbinariet och tidigare webbinarier, så tipsa gärna era kollegor om det. Och vi återkommer med ytterligare 2 webbinarier i höst. Nästa så sänds på fredag den 15 november. Och då sätter vi fokus på havsbaserad vindkraft. Så mer info kommer att finnas på vindkraftskurs.se på hemsidan. Och om du inte tidigare har läst onlinekursen som vi har där, så passa på att göra det. Nu kan man också få ett diplom när man har gått igenom den och fått alla rätt på testfrågorna. Det var det som jag ville säga. Så tack för att ni var med, och tack för idag till alla som var här. Ha en bra dag. Hej då!